Nu ska jag be att Hellevik kommer upp, för nu ska vi ta ett nytt steg. Och Hellevik är doktor i medicinsk vetenskap och Helle kommer här. Ja, god förmiddag allesammans och tusen tack för att jag har fått komma hit. Mitt namn är Hellevik och jag är också legitimerad sjuksköterska och jag arbetar här i Göteborg och ansvarar för det som vi hoppas jag ska prata en hel del om idag som redan har varit nämnt, nämligen specialistutbildningen för sjuksköterskor inom vård av äldre. Och det är en specialistutbildning som vi har utvecklat för att försöka att möta den situation som många sjuksköterskor har idag i kommunen. Nämligen att man har kanske långt till högskola och universitet. Man har svårt att komma loss för sin utbildning och sitta på skolbänken. Men man behöver kompetensen. Och därför så har vi gjort en webbaserad utbildning. En specialistutbildning på halvfart som ligger på nätet och som man läser och naturligtvis praktiserar ute i vården, men man läser den teoretiska delen på nätet. Och det gör vi i samarbete med 12 lärosäten i landet, så man kan nästan säga att det är en nationell specialistutbildning inom vård av äldre. Jag är också styrelseledamot i Svensk sjukhusförening och äldrefrågorna är något som Vårdförbundet och Svensk sjukhusförening verkligen har tillsammans. Och min uppgift i styrelsen där är just att bevaka äldrefrågor, så därför är jag extra glad över att vara här idag. Och anledningen till att jag är här idag är helt Robins förtjänst. Vi var på samma äldrehearing i höstas som Vårdförbundet och Svensk sjukhusförening anordnade tillsammans och råkade hamna bredvid varandra på lunchen. Och då frågade Robin om jag ville läsa den här blivande rapporten och det gjorde jag gärna. Och nu står jag här idag, så jag är verkligen väldigt stolt över detta. Så tack så mycket. Och jag tänkte lägga upp min stund här uppe med utgångspunkt naturligtvis från den äldre sköra patienten, för det är ju det som det handlar om. Titta lite på vad visar nu forskning och erfarenhet kring vad det gör för skillnad att vara specialistutbildad. Och det tänker jag inte bara inom vård av äldre, utan specialistutbildning överhuvudtaget, gör det någon skillnad? För det är ju den frågan vi ibland får, eller hur? Behöver vi all den här kompetensen? Och då måste vi vara väldigt bra på att visa att det gör skillnad. Så jag har med mig lite sådana exempel. Och sen slutligen avsluta med lite punkter kring vad jag tycker är viktigt att vi måste satsa och jobba på allihopa tillsammans. Nu ser inte ni alls vad det står här uppe längst bak, men i pratbubblan står det tyvärr i årets utbud finns ingen vetenskaplig testad behandling, men vi har en massa andra spännande möjligheter. Och att jag har med mig den på pratbubblan, det är därför att så tror jag i bland att en del ser på omvårdnad som att det är lite lullull, lite mjukt i kanterna och inte är väl underbyggt. Men det är det ju, eller hur? Vi har otroligt mycket erfarenhet och evidensbaserad kunskap inom omvårdnad idag. Så mycket så att vi till exempel kan skriva rapporter, nationella riktlinjer och ha specialistutbildningar. Och det är viktigt att vi visar detta. Lite utgångspunkter. Om en god vårdkvalitet ska garanteras i vården av personer, så är det nödvändigt att man har en hög specifik geriatrisk kompetens. Och då är det ju geriatrisk kompetens naturligtvis med utgångspunkt i omvårdnad. Men man behöver också en stor grad medicinsk kunskap, som är ju ett av våra stödämnen. Och då är det precis som föregående talare sa, ganska dystert att se om vi tittar på de här siffrorna. Det handlar ju inte bara om vård av äldre, utan hur det ser ut på specialistsjuksköterskekompetensen överlag i Sverige. Och då ska ni betänka att under den här tiden har vi blivit mycket fler sjuksköterskor. Så egentligen är det mer allvarliga siffror än vad man först kan tycka. Så specialistkompetensen överlag går ner. Och vad beror det på? Hur många är då de sköra äldre? Det har vi hört i alla tider, eller hur? Att sköra äldregruppen är en grupp som blir fler och fler. Och äldre och äldre. Och så är det ju. Men tittar man då på de forskningsrapporter som finns, så visserligen är det så att vi har också blivit mer vitala. En 70-åring idag är inte alls så gammal och skröplig som en 70-åring när jag började läsa till sjuksköterska på 80-talet. Det tror jag ni håller med mig om. Men om man tittar på den stora äldregruppen i stort så ser man att fortfarande så är de som är över 80-85 ofta multisjuka och mycket sköra. Så det har inte ändrats. Man har skjutit åldrandet framför sig, men fortfarande är det en stor andel äldre som är i stort behov av god vård och omsorg. Och man vet ju, och det har vi hört många gånger, men det är viktigt att påpeka det. Gruppen ökar fortfarande i antal. Och särskilt är det gruppen faktiskt riktigt gamla. De som är 90 år och över. Ja, det, gärna.
Sen är det lite intressant, för vi använder en massa begrepp, eller hur? Sköra äldre, ni mest sköra äldre, multisjuka, multimobilitet. Men vad betyder detta för någonting? Och går man ut och tittar lite på definitioner så kan man se lite olika perspektiv. Det här är ju ett mer medicinskt perspektiv, tycker jag, på definitionen vad en multisjuk person är. En person över 75 år som under de senaste 12 månaderna har varit inneliggande 3 gånger med 3 eller fler diagnoser i 3 eller flera skilda diagnosgrupper. Alltså, och diagnosgrupper, det är ju medicinska diagnoser. Det är ju ett sätt att definiera detta på. Ett annat sätt som jag tycker är mycket mer tilltalande som sjuksköterska, det är när man pratar om skörhet, sköra äldre. Någon som är skör är ju någonting som är väldigt värdefullt, eller hur? Någonting som vi behöver vara väldigt rädda om. Någonting som vi behöver förebygga så att inte det går sönder. Och tittar man på äldre ur det perspektivet, då tycker jag de här definitionerna är mycket mer överensstämmande med det som vi gör som sjuksköterskor varje dag. Vi möter personer med nedsatt ork. Man blir helt slut bara av att gå en kort promenad. Man är allmänt trött hela tiden. Man orkar inte att handla och göra mer sammansatta procedurer. Man ramlar ofta eller tror att man ska ramla ofta. Och man har sökt akutmottagningen 3 eller fler gånger under de senaste 12 månaderna. Jag tycker detta beskriver mycket mer de besvär och de symptom och upplevelser som man förmodligen har när man är gammal än att stirra sig blind på vilka medicinska diagnoser som man har. Jag vet inte om ni håller med mig. Vad finns då de sköra äldre? Ja, vi vet ju att antalet särskilda boenden minskar drastiskt. Det var en stor ledare om detta i helgen i Göteborgs-Posten. Att antalet platser på särskilda boenden minskar drastiskt. Och då blir naturligtvis konsekvensen att det är mycket svårare att komma in på ett särskilt boende. Och de som kommer in på ett särskilt boende är de som är allra mest sjuka. Och då medför det ju också att den dag när man får en plats på ett äldreboende, då innebär den flytten från mitt ordinära boende till äldreboendet en väldigt stor omställning. Och det vet vi allihopa, att flytta när man är så här gammal och skör är i sig en väldigt stor risk, eller hur? Så fler sjuka äldre bor fortfarande kvar hemma och man är väldigt sjuk när man först får en plats på ett äldreboende. Jag hörde häromdagen, vet inte om det är sant, att 1500-åringar i Sverige väntar på att få plats på ett äldreboende. De vill in, kommer inte in. Drabbas den äldre personen av en sjukdom och skada som kräver akut omhändertagande så kommer man ju till akuten. Och kommer man till akuten och är gammal och skör och triageras där enligt det triagesystem som är traditionellt rådande så får man ofta vänta. Och vänta när man är gammal är farligt. Risken för fall och trycksår och förvirring är väldigt stor. Vi vet att 20% av patienterna, att personer över 80 år står för 20% av vårdtillfällena på sjukhus. Och vi vet också att 25% av vårdtiden totalt på sjukhus är äldre personer över 80 år. Och varför säger jag detta? Jo, man kan inte bara säga att vi behöver specialistkompetens inom kommunal vård och omsorg och geriatrik. Äldre personer finns överallt. Så sjuksköterskor måste ha en hög kompetens att ta hand om sköra äldre, var man än jobbar. Något som också är ganska alarmerande tycker jag det är att om man tittar på inläggningar på sjukhus i livets slut så är det väldigt vanligt tyvärr att gamla människor behöver åka in på sjukhuset den sista tiden i sitt liv och dör där. Och det är ju frågan om det är bästa stället att dö på när man är gammal och skör eller om det hade varit bättre att få vara kvar på det särskilda boendet eller hemma med god omsorg. Alltså behöver vi mer specialistkompetens över hela linjen på inom akutsjukvården, inom kommunalvård och omsorg, inom primärvården. Om man tittar på vad forskningen visar så vet man att det finns ett starkt samband mellan sjukhusets kompetens och färre komplikationer och dödsfall för patienter. De här studierna kommer från USA och den första studien ser ni här är från 2002. Det är ju ganska länge sedan. Men den har haft stor betydelse för att driva på vikten av specialistkompetens. Men
För bara en månad sedan kom samma forskargrupp, men också med forskare från 9 andra länder, bland annat Sverige, med en ny rapport, och det blev en riktig kioskvältare. Jag vet inte om ni la märke till den, men den publicerades i Lancet, och då får man uppmärksamhet. Lancet är en av de största medicinska tidskrifterna i världen. Och vad den rapporten visade var precis samma sak, men med ännu större eftertryck. 9000 sjuksköterskor drygt har deltagit i den här undersökningen, och man ser en tydlig koppling mellan patientsäkerhet och sjuksköterskors utbildningsnivå, men också om sjuksköterska har för hög arbetsbelastning. Båda de faktorerna är väldigt viktiga, eller hur? Om man tittar på lite andra områden för att se vad har det för betydelse av sjuksköterska och specialistkompetens, så har jag tagit några exempel. Idag så har vi nästan inga ambulanser som inte bemannar med ambulanssjuksköterskor. Och det är jättespännande att se på de resultat som de har kunnat visa. Till exempel när det gäller höftfrakturpatienter, så har man sett att om en ambulanssjuksköterska har mandat att identifiera, behandla och transportera personen direkt till röntgen efter bedömning att detta är troligtvis en höftfraktur, så sparar man ju oerhört mycket tid och undviker risker som förvirring och trycksår och andra smärta. Man har också sett inom strokesjukvården att de ambulanssjuksköterskor med telefonstöd av strokesjuksköterskor, nu pratar vi om specialistsjuksköterskor, kan kommunicera i ambulansen och dirigera den strokepatienten direkt in till, förbi akuten, direkt in till röntgen. Så sparar man upp till 5 timmar från larmet till patienten omhändertagen på strokeenhet. Vi pratar om miljoner hjärnceller. Helt fantastiska resultat, eller hur? Som helt beror på specialistkompetens för sjuksköterskor. Om vi tittar på akutsjukvården, alltså sjukhuset, inte den prehospitala vården utan inne på sjukhuset, så tycker jag det är spännande med de studier som man har kunnat visa bland annat på Mölndals sjukhus här i Göteborg när det gäller höftfrakturvårdkedjan. Där man har kunnat se att om patienten blir mycket mer delaktig i sin egen vårdplanering, det som vi brukar kalla för ett personcentrerat förhållningssätt, så har man också kunnat minska vårdkvaliteten, eller öka vårdkvaliteten och minska vårdtiden, alltså fått ett ökat resultat och även sparat pengar. Och det är ju inte oviktigt i det här sammanhanget. Om man tittar på den kommunala vården så pågår det också spännande forskningsprojekt som lyfter fram vikten av specialistkompetens. Och då tänker jag på de projekt som jobbar med case manager. Alltså att man har en sjuksköterska från den kommunala vården som är inne på sjukhuset och följer patienten ut, och att man har vårdplanering i hemmet. Känner ni till de studierna som håller på nu? Som har kunnat visa då en oerhört mycket mervärde för patienterna. Att få göra sin vårdplanering i sitt eget hem. Det är klart att det är mycket bättre, mer realistisk situation än att göra det inne på sjukhuset. Och att om man jobbar då i ett tvärprofessionellt team så har man mycket också bättre förutsättningar att möta de behov som varje unik äldre person har. Så de studierna är också jätteviktiga för den frågan som vi diskuterar här idag. Så vi ser här, vi kan få någon bild här. Men det är ju inte bara att ta hand om akut sköra äldre. Det handlar ju också om att ta hand om akut sköra äldre innan de har blivit akut sjuka äldre. Alltså hälsopromotion. En väldigt stor del av arbetet inom kommunal vård och omsorg handlar ju om att främja hälsa. Och där vet vi genom studier att om äldre får stöd och stimulans och tillgänglighet till aktiviteter, till att kunna vara ute och promenera och känna sig säker, att känna sig trygg i sin boendesituation, så har det betydelse för utveckling eller undvikande av utveckling av risker och till och med utveckling av demenssjukdom. Det är någonting som man till exempel har betonat i de nationella riktlinjerna för personer med demenssjukdom, att det är viktigt att man erbjuds stimulans och aktiviteter för att inte bli sjuk, eller i alla fall för att förebygga insjuknande tidigare i livet. Så hälsopromotion är någonting som är otroligt viktigt att vi jobbar med. Men också prevention, och det tror jag ni jobbar med väldigt mycket. Alltså att känna till vilka risker som en äldre person har och sätta in åtgärder innan riskerna utvecklas till en manifest skada.
Alltså att svara på telefonen innan det ringer, helt enkelt. Göra Norton-bedömningar, MNA-bedömningar, inkontinensbedömningar och så vidare. Och sätta in åtgärder innan det har blivit ett problem. Det här är ett enormt arbete som sjuksköterskor gör dagligen, men som syns väldigt lite. Därför om de lyckas så händer ju ingenting. Eller hur? Det är svårt att visa att allt mitt arbete har lett till att ingenting hände. Men det är ju ett fantastiskt resultat. Det måste vi bli bättre på att visa. Demens nämnde jag innan, och demens är ju ett faktum som vi känner till och någonting som är tätt förknippat med ålder. Ju äldre vi blir, ju mer ökar risken att vi får en demenssjukdom. Och vi måste bli ännu bättre på att möta de behoven som personerna har vid demenssjukdom. Ett annat faktum är att vi får en mer och mer mångfald i befolkningen, och det är naturligtvis även äldre personer. En stor andel och större andel av äldre har ett annat ursprung än det svenska. Och får man då en demenssjukdom så vet ni alla vad det innebär, eller hur? Man tappar mycket av det nya landet avseende språk och kanske kulturella vanor och lever lite mer i det gamla. Och då måste vi kunna möta detta på ett bra sätt. De allra mest sköra äldre bor ju idag på särskilt boende och sent i livet. Och det innebär ju att de ofta har nedsatt kognitiv funktion, är multisjuka och har många olika läkemedel samtidigt. Det här är ju den bilden som vi känner till. Att arbeta i den kommunala äldresjukvården som sjuksköterska är ofta ett ensamarbete. Det kräver också att man måste göra snabba bedömningar, inte sällan i akuta tillstånd och med väldigt lite stöd. Och det innebär naturligtvis etiska konflikter och frustration när man känner att man kan göra så mycket mer än man egentligen har mandat att göra. Och jag tog med mig, ska vi se här, vilka förutsättningar möter detta, kräver detta? Ja, nu ska vi se här. Ah, var det de här? Glömde. Vilka förutsättningar krävs då för att möta detta? Jag menar att det kräver kompetens. Och som föregående talare sa, en kartläggning 2012 visade att det är alltså en bråkdel av sjuksköterskorna i kommunal äldrevård som faktiskt har en specialistkompetens inom vård av äldre. Och de här siffrorna kan jag ju som utbildningsanordnare verkligen ställa mig frågan inför. Det här, vi pratar om några hundra personer i hela Sverige. Vi har utbildat långt fler än några hundra personer inom vård av äldre. Så var finns de någonstans? Ja, min gissning är, som man också sa här innan jag kom upp, att känner man att man inte får använda sin kompetens så kanske man faktiskt gör någonting annat. Man är någon annanstans. Det som är glädjande nu kan jag säga, det är att i de utbildningarna som vi driver nu på nätet, där har vi ett mycket större antal sökande än vi faktiskt kan ta emot. Så att det är någonting ändå som håller på att hända. Och majoriteten av de sjuksköterskor som söker in till vård av äldre kommer från kommunal vård och omsorg. Så att det är någonting positivt på gång i alla fall. Bemanningen måste naturligtvis öka. För det är ju också en villfarelse, tror jag. Att om man tror att om vi bara höjer kompetensen så kan vi vara färre. Tvärtom, säger jag. Om vi höjer kompetensen så kan vi göra fler, mer, och då måste vi också vara fler som samarbetar och som tar ansvar för detta. Så bemanningen måste öka. Vi måste både ha hög kompetens och fler händer i vården. Här var den bilden som jag trodde skulle komma innan. Det här är ett citat från en forskningsstudie där man har intervjuat kommunsjuksköterskor om deras situation i arbetet. Och då ser ni här att en sjuksköterska säger: vi får inte ha någon avancerad utrustning på boendet. Det har beslutat att det ska vara som ett vanligt ordinärt boende utan några speciella fördelar. Men det känns förfärligt att behöva ringa till ambulans när någon är slemmig bara för att vi inte har någon sug på boendet. Vi har kompetensen men kan inte använda den. Känner ni igen er? Och det här är ju inte klokt. Vi kan ju inte specialistutbilda sjuksköterskor och sen har man inte mandat att använda sin kompetens utan får ringa ambulans och patienten får åka in, kanske helt i onödan, till akutsjukhuset. Så det här måste bli en ändring. Och samordningen måste också förbättras. Vi vet att tidig identifiering av äldre personer i riskzonen med fokus på den minskade reservkapaciteten och möjlighet till förebyggande insatser är guld värd. Och då måste vi ha en bättre samordning i vårdkedjan. Och vi vet också att om äldre ges möjlighet till delaktighet i sin vårdplanering
för att de ska kunna göra det så måste vi ha en bättre kommunikation mellan huvudämnen. Det får inte bero på om det är SoL eller HSL som är rådande, utan vi måste ha en bra kommunikation däremellan. För den äldre personen är det ju helt oförståeligt naturligtvis. Så äldre personer behöver specialistkompetens och kanske en mångfald av specialistkompetens. Kanske behöver både distriktssköterskor, psykiatrisjuksköterskor och äldrevårdssjuksköterskor runt den äldre patienten. Och det är ju så utbildningen ser ut. Den ger ju både en bredd och ett djup att ta hand om de problem och utmaningar som finns i kommunal vård och omsorg. Så som specialistsjuksköterska så får man ju både en specialistyrkesexamen, eller hur? En yrkesskyddad titel utfärdas av Socialstyrelsen. Ingen annan kan säga att man är specialist utan de som har gått specialistutbildningen. Men vad man också får, det är ju en akademisk examen. Man får en magisterexamen i omvårdnad. Så man får också ett väldigt djup i vårt huvudområde omvårdnad. Och varför ska man då ha det? Ja, det är ju inte i huvudsak därför att man ska vara en fena på alla avhandlingar och artiklar och, som kommer ut vetenskapligt. Utan det man ska vara en fena på, det är ju att använda den kunskapen. Och då måste man vara i en organisation som faktiskt stöttar det. Man måste finnas i en organisation som har kunskap om vad jag kan och som kan dra nytta av detta. Man måste ha ett ledarskap som stödjer att jag faktiskt får omsätta min kompetens till gang för patienternas hälsa och välbefinnande och för min egen arbetstillfredsställelse. Så det här är väldigt mycket en ledarskapsfråga, menar jag. För annars kan det ju se ut så här, eller hur? Vi har en massa sjuksköterskor med hög kompetens och sen har vi en verklighet som tyvärr inte alls matchar den kompetensen. Och det här tycker jag är nästan är huvudfrågan idag. Hur ska vi få ihop detta? Det räcker ju inte att man som sjuksköterska ska utbilda sig om ingen tar vara på min kompetens och ger mig mandat att utföra den. Slutligen, forskningen visar alltså att på ett minskat behov av slutenvård när äldre får läkemedelsgenomgångar kontinuerligt, när de får en kontaktsjuksköterska i slutenvården, när man får sjukgymnastisk behandling under vårdtiden och en personcentrerad vård och en understödd tidig hemgång. Det här med case manager tror jag jättemycket på. En sjuksköterska som tar ansvaret medan patienten är inne på sjukhuset och följer med ut och är den som är kontaktpersonen både för patienten och teamet. Forskningen visar också en minskad risk för återinläggning. Det är ju ett jätteproblem, eller hur? Med upprepade återinläggningar. Man kan se att den minskar om sköra äldre får en vårdplanering som är samordnad redan inne i sjukvården. Och om man har telefonuppföljning efter att den äldre har kommit hem. Så att inte man släpper det ansvaret. Och man kan också se att fler sköra äldre snabbare kan återvända hem om man gör en så kallad CGA. Jag vet inte om ni har talat om det. Comprehensive Geriatric Assessment. Betyder helt enkelt en genomgripande bedömning av ett team som består av både sjuksköterskor, läkare, sjukgymnaster, arbetsterapeuter, undersköterskor. All den kompetens som behövs. Så här vet vi redan. Det finns redan kunskap kring att det här är bra. Gäller det bara att sätta det i sjön också. Slutligen då. Vården och omsorgen i kommunen är allt mer avancerad. Det är ju det den här dagen handlar om. Vi vet att det finns för lite läkare och sjuksköterskor för att möta det behovet. Ibland kan en sjuksköterska i kommunen ha ansvar för 400 patienter. Det innebär att den goda vården och patientsäkerheten riskeras. Så jag hoppas på en riktigt bra diskussion här idag. Och tack så mycket. När du säger en sköterska, 400 patienter i kommunen, då hörde man liksom ett sus här ute. För det där känner ni naturligtvis igen. Men du var inne och tangerade på någonting annat som också var intressant och spännande. Nämligen den rädsla som många äldre har eller sjuka har som vårdas i hemmet. Hur rädda de blir och att du sa att de faller därför att de är rädda för att falla. Och det skapar naturligtvis sen en oro bland de anhöriga som är rädda för att den här personen ska. Det måste ju vara ett jätteproblem också inom vården att man har både de väldigt rädda vårdtagarna och så har man de väldigt, väldigt rädda eller oroliga
anhöriga också som på något sätt ska gripa in. Hur, har man funderat på detta, tycker du, tillräckligt, den här oron och rädslan? Ja, man vet ju att rädslan i sig är en jättestor risk för att det ska gå illa. Och faktiskt är att jag har precis haft en kommunikation med en närstående som är väldigt rädd för hälsan för sin mamma. Mamman bor på ett äldreboende. Mamman är helt kognitivt intakt, har ingen demenssjukdom. Men hon bor på ett äldreboende där man inte har lyckats att tillgodose det vi vet. Nämligen att man inte ska blanda personer med grav demenssjukdom och de som inte har demenssjukdom. Så den här dottern är livrädd för att mamman helt enkelt ska bli puttad eller på något sätt illa behandlad av någon med demenssjukdom för att han eller hon inte har förmågan att kunna leva i den här situationen. Så att hon lever med en ständig rädsla för detta. Men inte nästan alla barn som då är vuxna helt enkelt rädda för vad sina gamla föräldrar är oroliga hela tiden. De kommer inte in på ett boende. De är livrädda för vad som händer hemma där, även om de får hjälp kanske. Och sen är man då rädd för vad som händer på boendet. Mm. Därför att man inte är riktigt säker på att hur går det på nätterna där och sådär. Mm. Vad gör det med människor som då kan, inte just vårdtagarna, men de anhöriga som blir ganska vida ringar? Jag skulle också gissa att det är mer kvinnor som känner den här rädslan än män för sina mammor eller papper. Vad gör det med dessa personer? Slutar de arbeta för att liksom vara nära, eller vad gör de för någonting? Ja, anhörigvårdarna är ju ett väldigt stort mörkertal i Sverige som vi inte egentligen vet hur stort det är. Men vad jag vill säga, så att inte det bara blir sådana eländesbild, det finns ju väldigt mycket bra fungerande äldrevård. Väldigt många bra särskilda boenden som är lysande. Det är ju de vi ska lyfta fram och lära oss utav. Så att stävja rädslan, men också för att bilda ringar på vattnet och sprida bra exempel. För förr var det ju så här att äldre människor sa så här, jag vill absolut inte komma in på hemmet. De var livrädda för att komma in på hemmet. Mm. Nu är det den omvända trenden. De vill väldigt gärna komma in på hemmet, så kommer de inte in. Är det inte liksom en märklig situation vi har upplevt? Är det också en sån här smygande sak som har hänt utan att vi har fattat några beslut om det egentligen? Ja, så det har ju länge varit en trend att det är bra att vara kvar hemma i sitt trygga hem. Men när hemmet inte längre upplevs som tryggt, utan hemmet kanske blir ett fängelse, då har det gått för långt. Mm. Så den balansen, den har vi inte lyckats att lösa. Ni ska få ställa frågor till Helen. Vi ska tacka dig så länge, för att det är frågestund som ni ser också på programmet här. Så det finns massor med frågor, förstår jag. Men jag tackar dig så hemskt mycket så länge, så får du komma upp sen. Och en liten gåva har också här. Bakom ryggen på dig själv så kommer det en liten, inte så liten heller. Så varsågod.